Har Nilbrink emot sig. Nilsson i mål. Där kommer 1-0 för Kalmarsund. Simon Nilsson är det som gör det efter en slut han gjorde på Lindströms avslut. Den här gången blir förflyttningen lite lång och målet. Och där kommer 2-0 också. Martin Rönnklint. Stål in till Stjernberg, då är det 3-0 hemmalaget. Jesper Lindström då. Birki, Haglund, Langer, Jesper Lindström och då är det 4-0. Rönnklint som avslutar. Edin blir irriterad där på sitt försvar också, men där sätter ju Nilbrink reduceringen, viktig sådan. 4-1 och han gör det på egen hand där, Nilbrink. Och nu kan man hitta lite energi och bygga vidare på det där. Tar ju bollen nere vid eget mål och Jansson. Och där är det fint spelat in till Alholm. Och då gör man ytterligare en reducering. Att drabba Abrahamsson om inte Rönnklint sätter den där då. Han slutar utanför. Bollen fortsatt i Kalmarsunds favör. Och då gör ju Hedstål mål köksvägen. Först det läget från Rönnklint. Hedstål. Otroligt bra sätt. Jobba tillbaka den bollen. Och Lange testar ett skott. Och det där är ju Haglunds mål. Även om avslutet är briljant så är det Haglunds hemjobb. Två snabba från Kalmarsund. Titta på den här brytningen från Haglund. Det finns ingenting att klaga på. Bengtsson, ja det där är bra utav Bengtsson till Eriksson. Första mål och Bengtsson springer och hämtar den bollen. Den ska givetvis sparas. Vi säger stort grattis till Björkström, testar skott utanför. Till Nilsson, vilken passning över till Björkström. De trycker dit den där. Drömöppning för den tredje perioden, vi har 7-3. Och så är det Rönnklint och då är det 8-3. Här är Stjernberg står. Punkt för Haglunda som verkar gått bra med honom, skönt att se. Tobias Lindström, Langer och så Jesper Lindström och då är det 2-29, 9-3, tredje. Och där är ju Anton Nilsson och gör tvåsiffrigt. Med backhand. Trär han in den där för 10-3, Kalmarsund. Simon Nilsson, Kim Nilsson och Nyander. Ja, vilket spel från hemmalaget som rullar upp. Det är Kim Nilsson till Kevin Björkström. Björkström till Simon Nilsson.
Schultz givetvis att det är väldigt kul att spela innebandy nu, och då gör man 12-3 också genom Haglund. Han dyker upp på rätt ställe. Bollen tar ju via Moberg ut till Haglund som tar emot den med Haglunda. Tar på onsdag emot just nu serieledande, vi tar den här omgången serieledande Växjö. Och här blir det mer för Kalmarsund när Jesper Lindström trycker in 13-3. Eriksson testar nytt skott och så är det retur, och då är det Abrahamsson som hittar en reducering till 13-4. Och den får vi den här formationen med Bengtsson och Abrahamsson. Ström till Nilsson, skott utanför, Björkström plockar upp sarg. Stuxen. Ström, till Nilsson och ut till Björkström, och så styr Moberg den där uppe i taket. Nu har vi siffrorna 14-4. Sista mål, det gör man inte väl. Birke här, nej, han hittar inget en träff på mål där, och lite irriterat där också efter slutsignal, men inget större drama ändå. Lundqvist blir lite irriterad på att skottet kommer lite sent, men som sagt.